Ja, det handlar alltså om FBTS här i Sollefteå, i det natursköna Nipstadsmäckat Sollefteå. Slutspurten är nu 50 meter kvar. Välkomna till FBTS 2022. Nu kör vi. En paus i solen. När man är i mål. Nej, det var jätteroligt att vara med i år igen. Det här är tredje gången jag är med och lika jobbigt som vanligt. Du är lite Petter Northug av det, vet jag. Så att du kan väl säga någon kaxig jävla kommentar här nu, så om någon kan komma och spöja det här någon gång. Ja, men då får de som har sprungit snabbare än mig förut komma och tävla, tycker jag. Det var första gången som jag var här och sprang. Det kändes jobbigt, men det gick bra. Tack så mycket alla funktionärer, sponsorer, åskådare och framförallt ni som har tagit er igenom tävlingen. Nu syns vi i Rossön om en dryg månad. Skål! Och Rossön? Eller ditåt, va? Ja. Ah!